har stickat en kjol. En sån här kjol som är randig på snedden. Och jag tänkte ta med dig på det här stickäventyret. Så ser du vad jag har gjort och så kan du kanske sticka en likadan kjol åt dig själv. Välkommen med. Det man behöver tänka på är att göra en provlapp så att man får reda på vilken stickfastighet man har. 10 cm 28 maskor, alltså 2,8 maskor på 1 cm. Eftersom hela kjolen är sned så behöver jag räkna ut hur många maskor jag behöver till hela kjolen. Jag har tänkt att min kjol ska vara 55 cm lång. Då det blir på snedden så måste jag ta det först gånger 1,35, det här räknar ut. Och sen tar jag gånger 2,8. 55 gånger 1,35 gånger 2,8 är 220,9. Så jag beslutar mig för att använda 210 maskor. Du kanske behöver ha något annat. Du bestämmer längden och så tar du det gånger 1,35 gånger hur många maskor du har på 1 cm. Så får du det ungefärliga antalet maskor som du kan avrunda till något lämpligt sen. Jag börjar alltså med att lägga upp 210 maskor och jag lägger upp den på rundstickor. Och jag behöver lite extra tråd där så då använder jag en helt vanlig tandpetare som jag också har med samtidigt när jag lägger upp. 1, 2, 3, 207, 208, 209 och 210. Då kan jag ta bort den här tandpetaren. När jag lagt upp de maskor jag behöver och börjar sticka så utgår jag från vissa principer. Och en princip är det helt enkelt att jag stickar fram och tillbaka. Jag börjar med ett varv rätt på rätt sidan och vänder och tar tillbaka. Och då sticker jag av när jag stickar tillbaka. När jag byter till brunt så sticker jag först rätt. Men i början sticker jag en maska och sen sticker jag ihop två maskor så jag minskar alltså med en maska. Och så sticker jag ner hela vägen och så vänder jag. Och här då jag börjar och sticka tillbaka då jag också stickar rätt. Så ökar jag en maska och så fortsätter jag. Och stickar rätt ända tills jag är där uppe. När jag börjar igen med blått så sticker jag en maska, minskar, stickar rätt hela vägen ut. Sen vänder jag och stickar ett kort varv. Jag stickar avit, 185 maskor, vänder, stickar rätt tillbaka. Och här när jag igen vänder och stickar, då ökar jag en maska. Och stickar hela vägen ut. Så blir det brunt igen och rätt från rätt sidan och rätt från avisidan. Och jag börjar med att minska en maska, jag stickar ner. Och då jag vänder så ökar jag en maska. Sen blir det blått och snedstickning igen. Börjar med att minska en maska och sticka ner. Sen blir det kort varv. Sticka 160 maskor avigt. Vänder 160 maskor rätt. Vänder. Ökar en maska där i början. Sticka hela vägen upp. Och nu är jag på 110. Där har jag bestämt bara för mig själv att jag lägger in en brun rand. Det att jag minskar i den här övre kanten och ökar i den nedre kanten, det gör ju att, att arbetet blir snett. Och det att jag tar de här kortvarven emellanåt, det gör att jag får mera material nere i nedre kanten av kjolen. Så många varv det behövs, stickar. När vet man att man har stickat tillräckligt långt? Ja, då är det att mäta ens egen omkrets där man är som tjockast runt baken. Och så stickar man tills måttet där uppe i midjan är så långt. Jag stickar 210 maskor rätt, vänder, stickar 210 maskor av. Och jag stickar också den första maskan nu och så blir det avigt tillbaka. Stickar de sista maskorna på det här varvet, då jag stickar alla maskor ända till slutet. Den blå tråden får bli kvar här, jag behöver ta med den sen när jag behöver den igen. Jag stickar första maskan. Sen stickar jag ihop två maskor. Och så fortsätter jag varvet ut. Och när jag kommer till slutet stickar jag också den sista maskan. Så vänder jag på arbetet. Och
Nu börjar jag med att sticka den allra första maskan. Sen ökar jag en maska. Och sen stickar jag rätstickning. Nu har jag stickat färdigt den första bruna randen. Nu har jag stickat blått och jag stickat brunt. Nu bokför jag att jag har stickat färdigt 210. Och så går jag över till 185. Då byter jag till det blå garnet. Börjar på 185. Stickar den första maskan. Och sen stickar jag två maskor. Efter det stickar jag ner hela vägen. Vänder. Stickar 185 maskor upp. Allt. Nu får jag räkna den för att veta när jag har kommit så långt jag ska. 1, 2, 3, 4, 5. Nu vänder jag på arbetet och stickar tillbaka. Och nu när jag stickar tillbaka stickar jag den första maskan också. Och spänner lite. Så får jag bort det hår som kan tänkas komma sen. Så har jag fått ett kort varv på 185 maskor. Sista maskorna. Jag vänder på arbetet. Nu ska jag sticka av det hela vägen och du börjar med att först sticka en maska. Så ökar jag en maska. Och efter det stickar jag varvet ut. Allt. Det var här jag vände senast. Jag bara stickar över det stället. Jag stickar den sista. Jag vänder på arbetet. Jag byter till brunt garn. Stickar den första maskan. Stickar två ihop. Och fortsätter varvet till slut. I början av ett varv från rätt sidan så minskar man. Och i början av ett helt varv från avisidan så ökar man. Nu är den första omgången med mönster stickad. Så här ser det ut uppe i linningen. Och nere vid follen ser det ut så här. Det är bredare. Och här syns tydligt den här ena bruna randen som kom där i mitten. Och jag har minskat en maska i början på varje varv från rätsidan. Och jag har ökat en maska i varje helt varv från avisidan. Nu är det att fortsätta med det här så många varv som det behövs. När jag börjar med den här och stickar helvarv både upp och ner så minskar jag i början på rätt sidan och ökar i början från avsidan. Nu har jag stickat ungefär halva. Det här är ju linningen där uppe. Och nu ser man tydligt hur det blir snett hit ner. Och det blir vidare här i den här ändan hela tiden. Man börjar se lite hur det kommer att bli det här. Nu har jag den längd jag behöver här uppe i midjan. Och så har jag stickat fram och tillbaka ett extra varv. Så jag börjar maska av. Stickar en maska. Stickar en till. Och drar över. Helt vanligt. Helt vanlig avmaskning. Nu har jag en stickad bit som är smalare upp till och bredare där ner till. Så kommer det att bli ihopsydd så här. Uppskattar det här att det är ungefär på spetsen. Nu har jag nålat ihop sidan som ska sys ihop. Jag är lite nyfiken. Ja, det kommer att bli hur snyggt som helst. Jag har en trubbi, rätt liten nål som jag syr med. Och jag syr med efterstyn. Jag försöker hålla mig i kanten. Men ändå inte ta för djupt in på arbetet. Jag kollar lite på insidan att det blir bra. Jo, det här blir helt okej. Nu har jag suttit ihop den sömmen. Och nu ska jag sy i ett gummiband i midjan. Här är gummiband som passar på min midja. Jag nålar fast det så här. Och sen så syr jag in det. Och det räcker. Det är inte så stor skillnad om man syr den här sömmen sen med blått garn eller med brunt garn. Jag tror i alla fall att jag kommer att sy den med blått. Och nu syr jag med en söm som blir ganska stretchig. Sticker i lite på den kjolsidan och så sticker jag lite på fållsidan. Så
så var kjolen klar. Det enda som står är att blocka den och sen sitter den perfekt. Här har jag sytt ihop de här två sidorna, det kommer inte att synas sen. Och då jag blockar så kommer den här kanten här nere inte heller att rulla. Det kommer att bli jättebra. Det här var mitt stickprojekt. Jag är nöjd med den här kjolen. Och jag hoppas att du har haft nytta av det här. Tack för att du tittade.